Men det är faktiskt en faktor som åsidosett mest, som faktiskt ger mest nytta när det kommer till återhämtning. Men vad jag gjorde var att jag satte mig ner, jag läste Why We Sleep. Så jag insåg att jag sov först och främst alldeles för lite av vad som var rekommenderat för mängden träning som jag hade. Och jag kunde någonstans hitta mig själv scrollandes på TikTok på kvällen, där jag någonstans hade tagit mig bort från det jag skulle göra, sova, och gått över till scrollande. Och för någon som ska upp 04.30 för att träna på morgonen innan de går till jobbet, så är det inte det mest optimala.